Man brukar säga att framgång föder framgång. Och när vi är framgångsrika inom en idrott så inspirerar det nya ungdomar som vill försöka uppnå sina drömmar. Jag hade Henke Larsson och Stefan Edberg som idoler, men jag har inte riktigt nått deras nivå än. Vem såg dagens nominerade stjärnor upp till? Vad säger du, Marcus Eriksson? Vem såg du upp till? Ja, du. Mikael Schumacher. Ja, ah, samma här. Ja, absolut. Jag var en stor fan. Ja, men det är bra. Definitivt. Du, hur smakar mjölken förresten? Men, jättegod. Alltså, mjölk är ju liksom... Det är det man dricker. Det är ju det. Vad är bäst? Indy 500-mjölk eller svensk lättmjölk? Ja, men svensk lättmjölk är ju svår att slå. Men Indy 500-mjölken var nog lite bättre. Tack, Marcus. Skål.